Nu ska vi gå över till medlemsläget och informationsaktiviteter en stund. Den här bilden, medlemsstatusen, brukar vi alltid visa. Därför visade vi den självklart idag också. Den visar utvecklingen från Skolfederations start i september 2012 tills idag. Och idag är vi 131 medlemmar i federationen. Och det är faktiskt så att idag är det årsdagen sedan skolfederationsdagen förra året. Och då var vi 66 medlemmar som ni ser där. Så det har varit ett bra år för skolfederation. Vi har 93 stycken skolhuvudmän i federationen. Ni ser spridningen här på kartan, vilka då det är 65 stycken som är kommunala skolhuvudmän. Vi skulle ju gärna se lite mer av den här gula kluster, så som där i Jämtland Härjedalen. Där har man där samarbetar man och har samordnat sitt medlemskap i federationen. Och det är ju ett jättebra sätt, framförallt för mindre kommuner som kanske har svårt själva med resurser att anpassa sig till federationen. Så ett mycket bra sätt att komma med. Vi har också 24 friskolor, 3 stycken utbildningsförbund och en myndighet, SPSM, som är medlemmar som skolhuvudman. Och här ser vi våra 38 e-tjänstleverantörer i federationen. Där tar vi jättegärna emot tips från er om andra leverantörer som borde vara medlemmar i federationen. Så kan vi vara med och stöta på lite grann också. Det allra bästa är förstås om ni som redan är medlemmar talar om för dem att de borde bli medlemmar. Det ger allra störst effekt. Under året så har vi jobbat jättemycket med kontakter med både befintliga medlemmar och blivande medlemmar. Vi har duktiga kundvårdare som jobbar med telefon primärt, men även via e-post. Och jag tror säkert att många av er här idag har haft en dialog med dem. Förra hösten så tog vi bort intressentfunktionen för skolfederation. Den hade då spelat ut sin roll. De här blev såklart kontaktade och uppföljda av oss. Och flera av dem blev såklart medlemmar, gick över till ett ordinarie medlemskap. Under vintern så har också alla befintliga medlemmar kontaktats för att höra hur det går med federationsarbetet och vilka behov man har. Vi har också kontaktat alla leverantörer för att samla in information om vilka tjänster som är klara och vilka attribut som tjänsterna kan hantera och behöver. Efter erfarenhetsutbytet i Helsingborg här i våras så hade vi kontakt med deltagarna där. Och just nu så håller man på med en kartläggning av kommunala skolhuvudmän som inte ännu är medlemmar. Och informera dem om federationen. Det här är ett jätteviktigt arbete för oss och det kommer vi fortsätta med. För det är väldigt bra input till oss. Bland annat till vad vi ska utveckla och göra mer av informationsmässigt. Så därför, som Robert sa, har vi en tydligare och enklare webbplats nu som är enklare att ta till sig. Vi fick många förfrågningar om blivande medlemmar. Vart vänder man sig om man vill ha hjälp och anpassa sig till federationen? Då presenterar vi nu integratörer och konsulter på webbplatsen. Man vill också veta vilka tjänster som är klara och man vet inte alltid vilken leverantör som står bakom en tjänst. Så därför listar vi nu också de tjänster som finns i federationen. Vi har också lagt till information om attribut eftersom den har efterfrågats. Och någonting också som har kommit fram mycket är önskemål om guider. Att man kan få hjälp av information om hur har de gjort som redan är igång i federationen.
Det jobbar vi också väldigt mycket med. Något som är helt nytt för hösten här, det är att vi börjar hålla utbildningar för Skolfederation. Och ett kurstillfälle har vi här i mitten av oktober. Det är gratis att delta för medlemmar. Är man inte medlem så får man betala en avgift. Och här ser ni lite grann vad som ingår i kursen. Och vi är jätteglada att kunna vara medarrangörer för ett erfarenhetsutbyte i höst den 27 oktober. Då Boden är värdar för ett erfarenhetsutbyte. Roligt att kunna göra någonting i norra delen av landet. Vi vet ju att erfarenhetsutbyten just är väldigt verkningsfulla och efterfrågade. Så att, är det någon som känner att man vill vara värd för ett erfarenhetsutbyte, så ta gärna kontakt med oss här idag, så arrangerar vi jättegärna ett sådant. Det finns mer tid att göra det i höst, så det är bara att planera in. Vi har också Svenskt Federationsforum, en hel dag om federationer i ett lite bredare perspektiv under internetdagarna. Det är den 24 november. Och här har vi Jessica som står här utanför som gärna berättar mer om det, och ni kan få rabatt för att delta och så vidare. Vi jobbar då med informationsspridning på en väldigt massa olika sätt. Guider som vi pratar om är ju väldigt efterfrågade. Och där har vi fått jättestor hjälp från Helsingborg, så att vi nu precis faktiskt har kunnat publicera både projektunderlag, projektdokumentation, en mall för att göra ett skolfederationsprojekt eller att föra in en skolportal och skolfederation. Finns både kort och mer djup information, och den finns publicerad här på webbplatsen under fliken som heter Kom igång. Och sånt kommer vi att jobba mera med också, för det är som sagt väldigt efterfrågat. Vi jobbar också med att spela in event som vi själva arrangerar, som det här idag. Både så att vi kan livesända och lägga ut i efterskott, så att många fler än vi som får plats här kan ta del av informationen. Vi deltar gärna i andras evenemang också när det passar. Och vi publicerar mötesdokumentation från referensgruppen i Skolfederation. Och det är en jättebra källa till information om man vill se vad som är på gång eller händer i federationen. Vi har en kommunikationsavdelning som jobbar mycket med att lägga ut nyheter och gör intervjuer, publicerar på webbplatsen. IIS gör årligen en undersökning som heter Svenskarna och internet, och från den så kommer den rapport. Och den kommer ut faktiskt just idag. Så idag kommer vi också publicera en artikel på Skolfederations webbplats som beskriver lite grann ur rapporten just vad gäller inloggning, elevers inloggning. Så kika gärna på den. I övrigt så skickar vi ut nyhetsbrev. Jag hoppas att alla här får dem. Och vi har också en teknisk variant av brevet som går ut när det behövs. Avslutningsvis vill jag säga att vi finns självklart numera på både Facebook och Twitter. Så följ gärna där. Tack så mycket. Tack.